Jag skulle vilja uppmuntra dig som kristen idag att Gud som är skaparen av allt och fullheten av den Gud är bor i dig. Om du kallar dig för kristen och du har valt att ta emot Jesus i ditt hjärta så har du så mycket att ge. Gud har satt sitt fingeravtryck på dig och genom ditt liv så kan människor se hans storhet. De kan se fullheten av, eller de kan se vem Gud är helt enkelt. Och även om du inte upplever det som någonting jättestort, så liksom bara liksom att du kallar dig kristen och att Gud har gett dig tro, liksom att tro på honom. Saker som du kan tänka är liksom små kan vara livsförvandlade för andra människor. Så att jag vill verkligen uppmuntra dig till att vara dig själv och våga vara öppen och dela med dig av din tro. Om din tro är någonting naturligt i ditt liv, så våga prata om det på samma sätt som du pratar om intressen eller vad som helst. Så var dig själv och var öppen, våga dela med dig av din tro.